Sen ska jag sätta upp lampan, kameran och sen filmar jag. Jag hör inte. Fan, har du tänkt dig grej? Ja. Vadå? Nej. Kommer du när vi var barn? Okej. Alltså jag svär, allt såg alltså färgglad ut. Sånt här kan få mig att bli jätteirriterad. Välkommen tillbaka till en ny YouTube-video. Jag är fortfarande inte van att säga så, men idag ska jag prata svenska igen. Jag ska vlogga. Jag tänkte att vi kör en helgvlogg, för det är fredag idag. Och jag har precis slutat jobbet, kommit hem. Så jag kände att jag gör det en gång till. Varför inte? Jag hoppas att ni också tyckte om det. Jag tänkte idag filma en video. Så jag ska bara förbättra mitt smink. Så vi startar igång den här vloggen. Helgvlogg. Jag ska bara förbättra mitt smink. Jag har inte gjort en sminkrutin på jättelänge. Jag kanske borde göra det. För jag har börjat sminka mig lite annorlunda faktiskt. Först ska jag lägga lite concealer. Shape Tape heter den. Och den här är lite speciell för jag har... Den var lite för ljus för mig. Så jag la in min foundation i den. Man måste vara kreativ. Den var jätteljus för mig. Men det funkar lika bra. Jag ska bara lägga lite concealer. Okej, nu har jag sminkat mig klart och jag ska visa er. Varje gång jag sminkar mig så blir det så här. Det blir så här. Okej, så nu gör vi så här. Och då ska jag städa 1, 2, 3. Så. Lite bättre. Eller nu ska jag kanske äta lite snabbt innan jag filmar. Jag ska filma en video. Ni får se lite hur jag gör när jag förbereder mig. Innan jag filmar, jag sminkar mig, jag fixar mig. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha på mig. Jag tänkte ha på mig något mörkt för jag ska filma en sån här dokumentärvideo. Och jag gillar att ha lite mörka kläder när jag filmar det. Så att det blir lite så här mörk, cozy tema. Sen ska jag sätta upp lampan, kameran och sen filmar jag. Самый YouTube channel тутамаар л Самый YouTube channel тутамаар л өнөөдрийн бичлэгийг би танарт нэг болсон явдлын тухай ярьж өгнө. Самый YouTube channel тутамаар л өнөөдрийн бичлэгийг танарт нэг болсон явдлын тухай ярьж өгнө. 3 timmar senare. Jag är så trött nu. Nej, det var ingen bra filmdag. Eller det var inte... Det var bra filmdag. Det blev bra till slut, men det var ingen liksom effektiv filmdag. Ibland kan det ta 1 timme att filma, ibland kan det ta 2-3 timmar. Idag tog det jättelång tid. Helt slut. Jag ska duscha nu. Jag ska duscha, tvätta håret, det kommer ta sin tid. Jag ska sova, jag ska kolla på film, det var skitlänge sedan jag kollade på film. Jag gillar... psykologiska thrillerfilmer där man blir så att oh my god, jag visste inte. Alltså när man blir så chockad. Jag älskar sådana filmer.
här är så halt. Jag har tagit håret, jag har lagt in Olaplex. Jag ska sova med Olaplex. Och sen bara smörja in mig. God morgon. Sitter jag och ska äta frukost. Jag är jättedålig på att äta frukost. Alltså jättedålig. Jag har typ aldrig gjort det. Men jag har gjort typ sådär havregryn med chia, frön. Och jag är absolut inte kräsen när det gäller mat. Så jag kan typ äta vad som helst egentligen. Så ja. God frukost. Så nu är det några timmar senare. Jag har fixat lite saker på datan. Mitt hår har torkat så jag måste fixa den. Jag tänkte fana håret. Den är torr men jag ska sådär finfana den så att den inte blir så här rufsig. Hej! Hej eller? Hej! Jag ska gå på en match. Jag ska kolla på en match, en snabbis. Sen efter det ska jag åka till hallen. Åh men vad fint det var ute. Jag brukar inte gilla snö. Men det var jättefint idag faktiskt. Och nu kommer den då. Vi ses sen. Nu ska jag till den här matchen och jag är med Therese. Ja, hon har hämtat upp mig och sen efteråt ska jag till min lillebror. Så jag vet inte hur mycket jag hinner filma nu. Jag har fixat lite grejer och nu ska jag åka till hallen. Först ska jag hämta min lillebror. Jag åker med min mamma och min lilla syster. Så, nu är vi i Flemingsberg. Jag har hämtat upp min lillebror där. Så. Säg hej. Hello. Jag har hämtat upp min lillebror. Och jag och min mamma och lillebror ska till hallen nu. Men vi ska bara köpa dricka härifrån. Alltså det är jättestelt att filma så här offentliga platser. Men jag utmanar mig själv. Okej. Måste gå. Jag fick en present av dig. Det är inte ofta det händer, men första gången. Tack så mycket. Va? Ja, det är inte första gången. Eller? Nej. Nej. När har du gett mig någonting? Nej, min mamma. Ja, jättesaker. Min lillebror. Min lilla syster där borta. Jag fick det här av min lillebror. Och han har matchat med halsband. Jag har inte. Ja. Okej. Ja. Varför fick jag det här då? Just Vad ringen är eller vad? historien bakom en yin och yang och du och jag? För det var det enda som matchade. För du är opposite av vad jag är, förstår du? Du är motsatsen av vad jag är. Okej, jag ska skjuta ett skott. Notera att jag sitter. Jag står inte. Man är vänd i den här kameran. Jag står inte. Alla.
här är min mamma, nummer 12. Alltså min kamera håller på att dö. Jag ska äta lite, sen ska jag ut och gymma medan de spelar basket. Men min kamera håller på att dö, jag vet inte hur mycket jag hinner filma. Jag ska försöka filma tills det tar slut, men vi får se. Jag är i gymmet, jag ska bara byta om. Och så ska jag träna. Alltså min röda lampa på kameran lyser. Det kommer stängas när som helst. Jag tror att någon kom in. Jag är helt förstörd. Min kamera dog ut så jag använder min telefon. Jag är hos min lillebror. Klockan är... Vad är klockan? Ja, 12:30. Vi hade en intressant konversation i bilen. Tycker du som en kille att det är jobbigt att prata om känslor och du vet när du mår dåligt och sånt? Känner du att det är jobbigt att öppna upp dig? Det beror på för vem. Ja, det är lätt, men grejen är... Jag vill inte göra det, för då... Jag skapar en oro för andra, förstår du? Ja, jag fattar. Det finns en grej så här, killar får inte må dåligt, förstår du? En sån press. Ja, 100%. Finns det? Och hur tycker du, hur ska man hantera det? Man lär sig som liten. Att det är okej. Ja, exakt. Att man, som man pushar de små. Att säga, alltså att Exakt. säga så här, det är okej att gråta, det är okej att... Vi blir ju uppväxta på ett annat sätt. Ja, precis. För oss, det är bara brösta. Har du tänkt på en sak? När Maral är 18. Jag är 32. Va? Hur gammal är hon? Eller vänta, nu tänker jag helt fel. Hon är 10 år yngre än dig. Nej, hon är 10 år yngre än dig. Ja. Hon är 15 år yngre än mig. Okej, så Ja, hon är 18. Vänta, hon är 8. du är 18. Hon är 8. Ja, som 10 år. Nej, om 10 år. Jag är 33. Damn. Tänk dig när hon är 18. Då om om Jag är 5 år. Jag är 20. Nej, om 10 år. Ja. Då är du 28. God damn. Kom känna. När hon tar studenten, då är du 28. Jag ska vara barn igen. Vilken ålder vill du gå tillbaka till? Typ 15, 14. 15, 14, nej. Då var det ju, alltså, nej. Jag trodde att du skulle säga typ så 8. Nej, men 5. grejen är 15, 14 då är det roligt, förstår du. När du var 15, 14. Jag Grejen var är 19. yngre. Oh, nej tack. Ja, Jag går det inte den, ja, tillbaka det var då. kallt, det var Alltså. kallt. Ja, Jag hur? går inte tillbaka då. Hur var det kaos för dig? Nej, jag vill inte prata om det alltså. Det är så pass. Va? Nej, alltså. Det var inte kaos, men det är inget jag vill återuppleva. Alltså mig när jag var 15, 14. Ja. Va? Ja, men när du var 15, 14, jag var ju 19, 20. Ja, du vill inte komma tillbaka till dig själv. Ja, precis. Jag vill inte gå Ja, tillbaka jag till tänkte- 19, 20. Jag var så här kaos. Nej. Men annars... Jag märkte nyss. Ja. Ja, varför du inte snackar? Inte hur gammal mamma kommer vara när man är borta. Om man tänkte hur gammal mamma kommer... Tänkte hur gammal vi kommer vara när Ella är 18. Åh, shit. Och Alltså, när jag Ella kommer är glömma bort 18... Ella, alltså. När Ella är 18, vänta, jag måste tänka. Hur gammal är hon nu? Hon är 0. Va? Hon har inte fyllt 1. Gammal. När Ella är 18, då är du 36. Va? Ja, Ah, du är 36 och jag är 41. God damn! Vänta, va? Oh my god. Men alltså tänk dig så här. Ella kan ju typ, alltså egentligen vara mitt barn. Jag svär, för barn nu för tiden, de är bortskämda. Nej, men det är annorlunda tid. Det är en annan tid. Har inte alltså, teknologi förstört framtiden? Nej, alltså den har sina fördelar. Okej, Barnen blir mycket 100%. smartare Ja, också. barnen blir smartare, Ja. men de har ingen erfarenhet i livet. Men det kanske inte behövs. Förstår du? Vart är alla deras är- barndom? det inte deras barndom. Men kolla, det här är deras barndom. Ja, exakt. Det är Och olika de kommer ha men grejen är så här också. Våran barndom, okej, är inte så som mammas. Fattar du?
Jo, det var samma. Alltså. Nej. Mammas, den var ju värre. Förstår Ja, du? men Sen kommer vi. Tänk om hon tänker så om oss, förstår du? Hon är såhär... Vad har de här? Nej, men alltså barn, jag tycker inte de borde få lur tills de är så här 15. Alltså riktigt lur. Hur mår du annars? Chill. Vad ska man göra? Nej, jag vet inte faktiskt. Hur mår du? Jag Ja. mår ganska bra. Nej, jag är lite såhär... Jag får inte träna, jag får inte spela basket. Det är lite jobbigt, men... Vet du vad man ska göra? Vad? Brösta. Tack. Nej, men jag mår bra annars faktiskt. Plus, alltså, jag tänkte barn nu också. De har ingen respekt. men du har fastnat. Jag svär, de har ingen Du respekt har för fastnat. äldre. Jag vill släppa det. Fan, har du tänkt en grej? Vadå? Nej. Kommer du när vi var barn? Okej. Nej, jag Alltså, kommer jag inte. svär, allt såg alltså färgglad ut. Nu jag ser knappt färger alltså. Har du inte tänkt på det? Allting såg bara jetski ut när man var liten. Har jag fel? Nu alltså, jag tänker på Du det. kanske har blivit färgblind nu, alltså jag vet inte. Nej, jag ser färger men det är inte så här färgglad längre. Förstår du? Det är så här död färg. Förstår du? Okej, ja det är så här mindre färg. Exakt, förstår du? Alltså, till exempel här är det ju... Vad fan är det? Jag svär, om jag var barn det skulle vara så orange, förstår du? Det är jätteorange. Det lyser och grejer. Nu det är så bara, ja det är det där. Ja. Hur länge har det varit så? När försvann färgerna? Nej, jag märkte jag blir gammal. Vad det? Det var några år sedan. Men tänker du inte bara så här, ja men tänker du inte tillbaka till sommaren? Och därför kanske allt är färgglad? Nej, alltså sommaren ser fortfarande inte värsta färgglada färgerna alltså. Ja men du har haft bra barndom. Oh, faktiskt. Nej men du var skitjobbig när du var liten, alltså. Åh. Jag hörde, jag kastade upp en klubba på en shunos ansikte när jag spelade basket. Snälla, det där var ingenting. Det där var vardag, det var normalt. Alltså, Hur kan du man vet, så här, du vet, Lilo och Stitch. Du var Stitch, du var som Stitch. 100% alltså. Sprang runt och gjorde kaos över. Och jag var ju jätteliten och söt och du vet, jag var så här jätteoskyldig. Så kommer min lillebror Stitch. Alltså, och du bara gjorde kaos, alltså du bara skrek och sprang runt och slog folk och du vet, jag var bara okej, alltså vad ska jag göra? Alltså, Ja, men jag hade bollar när jag var liten va? alltså du, Jag sket alltså i. ja, du sket i. Ja, men då Och så. du sket i grovt. Ja. Jag är glad att den tiden är över. Tack för att du har växt upp. Ja, Sitta och prata alltså. det där blev... Men jag saknar lilla Dullon också. Det var Va? jättesött. Jag ska lägga upp en bild här. Ni får se oss. Jag var jätteliten. Har du bilder på oss när vi var liten? Ja. Jag har inga. Men alltså har du blivit glömsk eller vadå? Jag visade det för någon månad sedan bara. Vilken? Bilder på oss. Kommer du inte ihåg? Alltså jag visade konst alltså hela tiden. Nej bre. På vad? Jo, alltså bilder som jag har lagt upp på Instagram. Ja, men som du redan har postat upp. Ja. Ja, men de jag kollat på. Ja men då så. Det är ju bilder. Ja, men jag trodde mina andra som mer. Jag kan kolla. Ibland du vet. Jag hittar bilder Grejen, överallt. du vet när jag var i Mogliet. Mm. Jag hittade ju den här boken som jag hade. Fan, varför har vi inte de där jag? De här 3 Ah, jag böckerna. vet. Oh my Jag God. svär, jag behöver de där. Jag vet. Ja, jag behöver också dem. Faktiskt. Alltså värsta bilderna. Fan, när jag kom, alltså några månader när jag... Ska du åka till Mongoliet i sommar? Ja, Jag vill också. jag kommer ta med dig. Om du vill. Vadå ta med mig? Jag ska åka dit själv också. Alltså jag ska åka dit. Jag tar med dig. Men Säg jag- att vi ska åka tillsammans, vadå ta med dig? Ja, jag tar med dig. Om du vill. Nej. Jag åker själv. Men åk du själv då? Åk du själv. Jag Så kommer ska åka själv om du inte vill åka. Men du behöver inte ta med Nej, vet mig. du vad, skit i, jag tar med mamma. Jag tar med alla förutom dig. Nu du övertänker alltså. Nej. God damn. Ja. Är du en övertänkare? Jag är riktigt övertänkare, du vet. Alltså jag är riktigt övertänkare. Alltså du vet, jag kan tänka så att jag
bli galen. Alltså tänk dig, jag är en sån här övertänkare. Jag kan fastna på en grej och tänka på så 1000 olika scenarier för den grejen. Ja. För det minsta lilla grejen. Och jag vet inte varför du psykosar mig. Ja. Ska... Men grejen är, det jobbigaste är också, du vet, när man övertänker. Och sen man tänker, alltså man fattar att man övertänker. Man tänker så okej, jag övertänker nu. Kan du bara sluta övertänka? Och sen bara, det går inte. Så man börjar bråka med sig själv. Och du vet såhär, sluta övertänka. Och sen, det kommer igen automatiskt. Det är skitjobbigt alltså. Och så när man försöker verkligen sluta tänka och bara tänka på något annat. Men det fortsätter. Alltså som blir galen. jag försöker kolla så här videos, du vet. Jag försöker distrahera mig själv. Ändå du kommer upp så, fan jag är... Ja, det är knas. Okej, Dula, jag måste dra. Det är sent. Nej, det. Okej, gött snack. Men kan du göra så här? Eller? Så? Ja, så. Okay. Va? Har du aldrig gjort så här? Så här, okej, så. Så. Vi ska göra så här, knäppa fingrarna. Fast du och jag. Jag kan typ inte ens knäcka mina fingrar. Men du måste göra Jag kan inte knäppa mina fingrar. så. Så. Ja, men alltså. Men du måste ha lite känsla. Ja, du bara. Så. Men. Nej, men lillebror förresten. Ser vi lika ut? Jag kan inte göra det. Vänta, så jag har fejdat mig imorgon. Du är skitfull. Men kolla på det tänderna. Säg någonting. Vad mina tänder? Ja, kolla på dina läppar. Kolla vilka ut har de här läpparna. Alltså vart har du fått den här läppar ifrån? Jag har ingen aning. Mamma har inte ens läppar. Ja, du är tjockful de här jävla för det. Men vi har ögonbryn, det är bra. Jag har också ögonbryn. Men jag har näsa i alla fall. Jag har också näsa, vi har likadan näsa. Kolla dit, kolla på mig. Vi har lika näsor. Basket, till exempel basket innan du ska gå in på turnering. Man mäter ju sina armar. Men det är det. Alltså jag har ju mätt när jag var yngre. Man får större, alltså längre wingspan på grund av basket. Okej. Ja. Axlar också. Vadå? Du får så här rakare axlar. Jag vet inte varför men. Ja, jag har ganska små axlar men jag har långa armar. Men dina axlar är alltså raka, förstår du? Raka. Inte så här. Ja, exakt. Det blir... Ja, hållning. Exakt, det ser ut basket. Jag tror det är alla sporter egentligen. Mest basket. Du står ju i en defense så här. Ja, alltså är du, jag vet inte vad du pratar om. Står du i defense så här? Va? Står du i defense så här? Jag kan inte börja. Ja, du är så här. Defense, du ska ju stå så här. Men inte med rak rygg, man kommer ju Jo, ramla. för du ska ju ta charge då. Jag har ingen aning. Jo, det är så. Man rör på sig hela tiden. Men basket har ju gett oss ganska mycket saker. Ja. Men jag är bättre som ni såg på Basketball Challenge. Jag dygnade. Jag hade inte sovit dagen innan. Men jag ger dig den där för att... Ursäkter. Äntligen du har vunnit mig på något. Oh my god, driver du? Det. Ursäkter! Vänta tills rematchen kommer. Okej. Sa du, ska vi hitta på någonting sådär? Ja, men vi kan göra rematch på svenska. Ja, du är envis. Vet du det? Nej. Jag sa du är envis. Du låser det allting också. Jag är också envis. Alltså inte som dig, men alltså jag är envis i alla fall. Okej, nu är vi trötta. Du ska duscha och sova. Sov gott. Och vi ses nästa vecka. Peace. Jävla bra. Hej, nu är jag hemma. Klockan är typ 22. Ni vet, jag filmade ju en video igår. Så jag ska lägga in den i datan bara för att se så här, bara för att överföra filerna till datan. Och då inser jag att ljudet har inte varit på igår när jag spelade in videon. Så jag är jätte irriterad just nu. Alltså jag kokar. Alltså det är inga ljud. Det är inga ljud. I 3 timmar igår i onödan. Eller jag har suttit och fixat allt. Och lagt ner så mycket tid i onödan. Det är skitjobbigt.
Det här är jättejobbigt. Alltså, sånt här kan få mig att bli jätteirriterad. Men jag får skylla mig själv. Jag borde ha kollat upp det innan. Så jag måste filma om den här videon. Men annars har jag haft en jättebra dag. Jag ska tvätta av mig sminket. Och sen lägga mig. Jag kommer somna. Min kamera håller på att dö. Så jag ska tvätta av mig sminket. Vi ses imorgon. Godnatt. Sov gott. Vi ses imorgon. Hello! Nu är det måndag. Jag hann inte filma igår. Jag hade ingen möjlighet att filma igår. Jag gjorde lite saker. Det var lite så här onödigt att visa. Och jag kom precis hem från jobbet. Och jag ska ha några möten. Så jag ska fixa mig lite. Jag ska sminka mig lite. Jag orkade inte sminka i morse. Jag var så här, ja. Och ni ska se vädret. Alltså det är inte roligt. Och jag har fått så här kommentarer om att jag ska ha en så här sminkrutin. Det ska jag ha. Men jag tänker idag jag sminkar mig bara. Ni får se lite snabbt. Så här snabbspolning och snabbt när jag gör. Jag sminkade mig inte utan jag hade 2 möten online. Det gick bra. Jag skulle ju filma en video som jag egentligen har filmat en gång. Nej, men jag orkar inte filma nu för klockan är 7:30. Jag ska sminka mig. Vi säger att det tar 20 minuter för mig att sminka och fixa mig. Sen håller på att förbereda och du vet. Det blir bara sent. Det blir inte bra. Så istället ska jag gå till gymmet och träna lite. Det blir jättebra. Så jag ska bara äta snabbt. Sen så går vi till gymmet. Så, låt oss gå. Jag har bytt om. Jag ska ta med någon väska. Jag behöver inte. Så jag tog med en påse med vattenflaska. Det är typ snöstorm ute. Så jag hoppas att jag överlever vägen dit. För jag ska promenera. Jag älskar att promenera. Alltså det är snöstorm. Sen tar jag på mig här. Okej. Det är sent. Jag har varit här ganska länge. Jag kunde inte filma för att det var folk. Jag gillar inte filma framför folk. Men jag tänker att vi avslutar vloggen här. För nu är det sent. Jag ska ändå hem och duscha och typ sova. Jag avslutar den här vloggen här. Säg till om ni... Säg till